Den 18 december 2001 avvisades Mohammed Al-Seri och Ahmed Agiza från Sverige. Ett plan hyrt av den amerikanska underrättelsetjänsten CIA hämtade de båda på Bromma flygplats. Bakbundna med huvor dragna över huvudet och medicinerade med lugnande medel flögs de till Egypten, där de fängslades och uppges ha torterats. När det hela avslöjades blev samarbetet med CIA en politisk skandal för den dåvarande socialdemokratiska regeringen. Knappt 2 år efter avvisningen släpptes Mohammed Al-Seri, men Ahmed Agiza har suttit fängslad, dömd för samröre med en terroriststämplad organisation tills i tisdags förra veckan. Och till Dagens Nyheter säger Agiza att han nu mår bra. Sveriges agerande i fallet har fått kraftig kritik och Agiza och Al-Seri har fått 3 miljoner kronor vardera från svenska staten. Och avvisningsbeslutet upphävdes 2007.